Vi har tagit oss hela vägen till Kappadokien i Turkiet. Det här var nog den bästa platsen att landa på efter det vi har varit med om. Det här är en så fantastisk plats. Vi står liksom uppe på bergen, har en utsikt över hela Göreme, staden. Och på morgnarna så fylls liksom hela dalen med luftballonger. Kappadokien är nämligen känt för sina luftballonger och att man kan flyga luftballong här. Vi behövde verkligen bara så här andas ut och stressa ner efter de veckorna som vi har haft. Och det här var den bästa platsen. Vi kom faktiskt hit igår och det var en väldigt speciell väg upp hit. Jag tror bara så att vi glömmer ibland att vi är en buss som är så stor. Den är 7 meter lång, väger 5,5 ton och bara är liksom inte helt enkelt gjord för de här vägarna. Tack för hjälpen. Men vi kom hit igår. Nu ska jag försöka hitta en affär här i närheten. För att vi har parkerat på toppen av allt. Vi är lite sugna på öl eller någon drink. Så jag ska gå ner till stan som är jättelångt bort. Jag frågade de där grabbarna om man kan gå ner här och de sa att det är jättefarligt, gå inte dit. Istället sa de att jag ska gå rakt fram där och sen neråt, så vi ska se om det leder till någonting. Jag tror att stan ligger där men att man måste gå ner dit. Min första intryck av Kappadokia, det ser ut som små grottor. Sånt som man brukar hänga hemma under julen. Varelser med så lång huvud. Så ser de ut. Jag tror att det här kanske inte är riktigt för väg för gående. Att det är kanske vattnet rinner. Wow. Shit, det är så fint här. Det här ser ut som en väg neråt. Vi testar den. Så detta var definitivt ingen väg. Sjukt bra träning. Det här är så varmt. Värsta hiking. Alltså fattar ni hur det kommer smaka ölen sen? Woo! Oh my god, I made it. 40 minuter senare jag hittat i Migros. Wow. I made it. Stay hydrated. Fick allt i näsan. I alla fall så tror jag att Kajsa kommer vara glad. För jag köpte lite ost och kex och honung. Det kommer bli bra då. Jag tror jag alla som har sociala medier vet exakt vad Kappadokia är. Ni har säkert sett en video där massa ballonger flyger upp i luften. Det är Kappadokien och jag ser fram emot att åka ballong. Kajsa är höjdrädd så det blir bara jag. Men ni ska få klart hänga med när jag flyger ballong. Så har jag precis varit inne hos Royal Watch Travel och frågade vad det kostar att åka ballong och de sa att det kostar 180 euro. Så jag tror att vi kommer gå runt och fråga massor tills vi hittar det bästa priset. Shit, det här är så sjukt ju. Wow, det är helt magiskt. Alltså what, vad sjukt. Det är typ balkong och keramik och fönster. Too much. Checka den.
Nu ska vi kolla på solnedgången. Så himla mysigt. Det ser väldigt bra ut. Och med den här utsikten. Hur känns det att du ska åka luftballong, Amanda? Det känns så kul alltså. Jag är dock lite nervös. Ja. Mm. Men du har ju en försäkring på, vad det är, 1 miljon Ja, lira. det är ju vad du får om det skulle hända mig någonting. Men jag är väldigt taggad. Ja, Mm. sjukt. Ja, Du det är kommer fett bli modig, sjukt. jag skulle aldrig våga göra det. Kolla nu Tennstaden, så mysigt. Oj, är det ballongerna som låter? Alltså det här är så mysigt, det känns typ som att så här... En film. Nej men som att något superspännande ska hända. Som att du vet, man känner i luften typ. Och sen hör man det här ljudet av ballongerna. Det är ganska starkt ljud alltså. Jättehögt för de är jättelångt ifrån oss. Där ser man elden i korgen. Sen har vi månen här. Mysigt. Alltså what? Vad stor den är! Oj, den är sönder där. Jag ångrar mig. Gud, det här är så läskigt. Så jag tror inte ni fattar hur stor den är. Det är lite läskigt också när elden bara dör. Nu kör de! Det är dags! Oh my god, vad sjukt att åka. Fy fan. How you like? Alltså det här är så sjukt. Vi är så långt upp. Det känns som att vi bara står i balkongen och tittar ner. Det är inte ens läskigt att titta neråt. Jag måste dock säga att det här är den bästa utsikten jag har haft i hela mitt liv. Man får se alla ballonger. Den elden. Det finns saker som man inte kan beskriva. Det här är en sån här grej som man inte kan beskriva. Sånt måste man bara uppleva själv. Och ni undrar varför jag inte åker, så är det för att jag är så jävla höjdrädd. Jag skulle aldrig sätta mig i en sån. Men det är så fint. Wow. Jag tänkte typ först, men det kanske inte är så farligt, för att jag pratade med folk som hade åkt och de var så här: korgen går ända upp till bröstet. Det är väldigt lugnt. Man flyger väldigt sakta. Det är väldigt meditativt. Men nu när jag står och tittar på dem, jag skulle aldrig klara det. Jag skulle betala 1800 helt i onödan och så skulle jag ändå få stå på marken. Även om man inte åker ballong så är det här en helt magisk upplevelse. Att se solen stiga upp över berget, höra det här blåsljudet av gasen som fyller ballongerna. Wow, det är så fint! Jag blir typ tårögd.
Så innan sa jag att det inte kändes någonting. Det var förmodligen för vi inte var i det högsta. Så nu går vi upp och jag vill faktiskt inte titta neråt. För det är riktigt högt nu alltså. Så det är väldigt spännande att se hur de ska ta ner den här gigantiska ballongen. Jobb bakom de här ballongerna. De ska köras hit på de här vagnarna. De ska blåsas upp. Och sen ska de ju liksom också tas ner. Det är rätt så många människor och rätt många arbetare som krävs för att ens koordinera hela den här grejen. Jag tror att de här hålen som Ali pratade om att den var sönder, jag tror det är där luften går ur. Där har vi också en ballong som håller på att blåsas ner. Man flyger en timme tror jag ungefär standardtiden är. Och så biljetterna, jag tror att de ligger runt 1 500 - 2000 kronor typ. Och sen så när du har flygit sen så får du ett glas champagne. Det är så mysigt. Det är väl för att man har överlevt kanske. Jag tror att det är Ali. Thank you! Av någon konstig anledning så trodde jag att ballongen skulle komma på samma plats. Det är klart att den inte gör det. Jag fick tydligen skjuts av någon som hade koll på mig. Jag tänker de människorna som kommer ner nu måste verkligen ha sån adrenalinkick. Alltså wow. Close. Yes. Thank you. Ja, där är Ali. Där är han. Så nu håller de på att dra oss med bilen och vi fastnar i träden lite. Yes! Bravo! Man vill fan inte ha en ballong på sig. Oh my god. Åh, hela bilen. Hej. Ja, vi överlevde. Wow, vad sjukt. Alltså, i början så kändes det ingenting. Det var högt upp. När han åkte högre och högre och högre så blev det lite läskigt faktiskt. Men alltså, utsikten är ju sjuk. Det går inte att beskriva hur fet utsikten är. Med massa ballonger och solen. Man såg ju verkligen detaljen av bergen. Det var jättefett alltså. Ja, det var jättenice. Men jag ska vara helt ärlig, jag trodde det skulle vara mer action. Jag tror jag behöver hoppa fallskärm. Är det så? Ja. Du har fått mer smak. Ja. Vilken certifikat heter det nu. Alltså efter ballongflygningen, vi bara däckade och sov. Men nu har vi i alla fall vaknat till liv. Vi har gjort i ordning oss och ska ner på stan.
Vi ska utforska Gröme lite. Är vi färdiga? Ja, let's go! Elen är ute och så. Duktig du är. Det här är 4:e gången för mig. Jag känner hela min baklår och röv. Ja, det är verkligen en hike att gå ner här för. Ja. Och upp och ner och upp och Aj, ner aj, och upp aj, och aj. ner. Men det är bra för din gött. Alltså vilka fina platser vi har fått uppleva på den här resan. De här månaderna har varit helt sjuka. Den här friheten som vi har haft. Ja. Även om vi har haft lite studier och få vakna upp på många olika ställen varje vecka. Den där kontrasten mellan olika platser, fantastiskt. Men det känns ändå på något sätt skönt att komma hem till Sverige igen. Vi både älskar svensk sommar. Vi både ska jobba, tjäna mer money, planera nästa resa. Så länge man inte kommer tillbaks och man inte vet att man inte kan åka igen på en stor resa så är det inte lika deppigt. Gud ja. Tack för mig. Alltså jag håller helt med Ali. Om vi skulle komma tillbaka till Sverige och inte åka ut på en ny resa, då hade man varit väldigt deppig tror jag. Men vi har stora planer. Vi tänker inte riktigt avslöja dem än, men det kommer bli episkt. Och vill ni veta lite tidigare än alla andra vart vi ska åka, så bli medlem på kanalen. För där får ni veta så mycket mer behind the scenes. Ni får förhandsvisningar till videos. Och om ni blir adventure-medlem, då får ni en shoutout i slutet på varje video. Och ni får Alice hemlagade recept. Alltså den hajken, verkligen inte att leka med. Jag måste visa er vad jag köpte nere på stan. Jag köpte den här supergulliga skrivboken. Jag håller på lite med journaling och skriver lite sådär. Och den börjar ta slut, min andra bok. Så jag tänker den här kan vara jättenice. Just det, jag köpte ju en ring också. Så jag får bygga på min stack lite. Alltså vi har verkligen haft det så bra här i Kappadokien. Det har varit så mysigt och verkligen så avslappnande. Och vi har bara njutit av att vara tillbaka i Europa. Och vi har verkligen bara tagit det så himla lugnt de här dagarna. Imorgon så åker vi vidare från Turkiet för nu har vi upptäckt det vi ville upptäcka. Ni får helt enkelt hänga med och se vart vi kommer ta vägen. Det ska bli så mysigt. För det är också så här, det är ett land vi inte varit i innan. Nej. Prosit. Prosit. Alltså de som har hängt med vet ju vilket det finns ju bara 2 olika länder. Ja, men man kan ju åka båt till Nordamerika. Vart vi kommer ta vägen får ni se. I nästa video. Hejdå! Prenumerera på kanalen. Hejdå!